it's me Angelica and welcome back to my YouTube channel. So if you're new to my channel, please do like and subscribe and click the notification bell beside so you can be updated every time I post a new video. And for today's vlog, I will be sharing you guys on how to make the wavy textile effect that you can use in your intro and your outro, which can add some aesthetic feels in your videos as well. I just use it on my previous videos, which is the aesthetic audio part 2, and as a sample in my tutorial in editing hacks. Kung napanood nyo na yun and might interested in how I do it, just keep on watching. She's a Mona Lisa. Everyone's lining up to see her. Klappat hakten alla Guldfest hela dagen. Mjöl från livets grottekvarn. Guldfest hela dagen. Smått och stort, det har vi alltid gjort. Så det är guldfest hela dagen. Alla guldfest hela dagen. Mjöl från livets grottekvarn. Guldfest hela dagen. Smått och stort, det har vi alltid gjort. Så det magra och tjocka ska ha det bra, ja. Klappat hakten alla var. Guldfest hela dagen. Mjöl från livets grottekvarn. Guldfest hela dagen. Smått och stort, det har vi alltid gjort. Så det är goda för att gå glad, ja. Stort, det har vi alltid gjort. Så det är guldfest hela dagen. Klappat hakten alla Guldfest hela dagen. Mjöl från livets grottekvarn. Guldfest hela dagen. Smått och stort, det har vi alltid gjort. Så det är guldfest hela dagen. Alla guldfest hela dagen. Mjöl från livets grottekvarn.